Hej, Nim här igen. Nu ska vi prata lite om skatt. Ja, det är ett hett samtalsämne för väldigt många. För andra så är det ett sömnpiller. Oavsett vad så är det en väldigt viktig fråga. Ja, men vad har skatterna med facket att göra då? Ja, skatt har med allt att göra. Följer du med i diskussionerna? Är det ens diskussioner? Många gånger så är det en entonig kör som tjatar om att Sverige har för höga skatter. Att vi har ett enormt skattetryck och borgerliga politiker och borgerliga debattörer säger att svenskarna de ska få mer pengar i plånboken om vi sänker skatten. Vi måste sänka skatterna så vi får mer att leva för. Stämmer det då? Nej, det är bara trams. Det är billig populistisk propaganda som endast är till för att vanligt folk ska förlora tron på välfärden. Nästa dag vill de att vi ska sitta i fikarummet och tänka att den där jävla skatten är för hög. Sänkt skatt gör förvisso att du får lite mer pengar i plånboken efter lönen. Men vad händer sen då? Hur ska vi betala för välfärden? Hur skulle Sverige se ut om vi sänker skatterna så lågt som de borgerliga politikerna och debattörerna vill? Det finns runt 200 länder i världen. Vi ska ut och resa lite bland dem och kolla läget och se hur de finansierar sin välfärd. Och crikey! Här i Australien betalar vi 450 till 800 kronor per dag för en förskoleplats, mate. Det blir mellan 9 000 och 16 000 kronor i månaden, mate. God day, mate. I Frankrike, det är barnen som ska ta hand om sina föräldrar när de blir gamla. Man ska lägga undan pengar själv för att klara ålderdomen. En plats på äldreboende kostar mellan 1 500 och 6 000 euro i månaden. Det är ungefär mellan 15 000 och 60 000 svenska kronor. Oh, sacré bleu. Crème fraîche. Oh, magnifique. USA är världens bästa land. Det är the land of hopes and dreams som vi brukar säga. Här finns allting som man kan önska sig. Vi har Hollywood, rock and roll, grilled cheese sandwich, Avengers och McDonald's. I USA betalar du $80,000, det är ungefär 83 000 kronor för att gipsa ett brutet ben. Natt på sjukhus, det kostar lite drygt 30 000 kronor, men då får du även lägga till kostnader för undersökning, mediciner och själva behandlingen. The sky is the limit, som vi brukar säga. Behöver du åka en ambulans? Då är startkostnaden 7 500 kronor. Och sen kostar det ungefär 100 kronor per kilometer. This is the American dream. Tax is theft. Skatt är stöld. USA! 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 Ja, borta bra men hemma bäst. Hur var det att resa runt i världen? Ja, äntligen så är vi tillbaka i Sverige i alla fall. Här utgår vi från den enkla principen av var och en efter förmåga, åt var och en efter behov. Alltså de som kan ska betala mer och vi har alla rätt till en jämlik vård, jämlik skola och jämlik äldreomsorg. Rika ska betala mer än fattiga. Det är inte svårare än så. Så. Men amerikanska Nim, vad är du här? Sverige. Ni har högst skattetryck i hela världen. Det är precis som på Kuba. Jaså? Ja, men förmögenhetsskatten. Borttagen 2007. Arvsskatten. Gåvoskatten. Bägge togs bort 2004.
Fastighetsskatten. Nej, inte det heller. Den togs bort 2008. Nu är det en avgift istället. Alltså den som har en lyxvilla i Danderyd betalar lika mycket som den som har ett radhus i Dorotea. Men det är väl superduper. Det är väl jämlikt. Tycker du det? Ja, men är möjligheterna till vård, skola och omsorg lika bra i Dorotea som de är i Danderyd? Är kollektivtrafiken lika bra i Dorotea som den är i Danderyd? Är bostäderna lika mycket värda i Dorotea som de är i Danderyd? Jag måste gå. Jag ska grilla lite ribs. Lite hotdogs. Lite grilled cheese, hamburger som dricker och coke. Ja, men... hej då. Ha det så bra. Ja, så är det. Vi har faktiskt tagit bort många skatter här i Sverige. Vad har det inneburit för oss som land? Ja, det innebär att de som har det sämre ställt har fått det ännu sämre. Och de som har det gott ställt har fått det ännu bättre. De rika har blivit rikare och de fattiga har blivit fattigare. Klyftorna i samhället har ökat. Klassklyftorna. Det är viktigt att vi pratar om det här. Det är en del. Att rika måste betala mer än fattiga. Den andra det är att sjuka och de som föds med funktionsnedsättningar eller som skadar sig för livet måste få den vård som de förtjänar. Att man ska kunna leva ett drägligt liv trots att man är instängd i sin egen kropp. Behöver vård. Hjälp att äta, tvätta sig eller gå på toa. Det är vår förbannade skyldighet att se till att de som behöver hjälp ska få det. Och då kostar det pengar. Imorgon så kan det vara du eller någon du bryr dig om som krockar med bilen, ramlar i en trapp eller får en stroke och aldrig mer kan gå igen. Aldrig mer kan äta själv igen. Vi måste bära varandra genom livet. Den fackliga föreläsaren KG Vangård har ett väldigt fint och tydligt exempel på en omfördelning över livscykeln. Den går kort och gott ut så här. Här ser vi ett ganska typiskt liv. De första 20 åren av våra liv kostar vi pengar. Det är förskola, grundskola, sjukvård, när man ska vaccineras eller har klättrat i träd och trillat ner och brutit armen. Det är tandvård, det är gymnasiet och så vidare och så vidare. Vad händer sen då? Jo, då ska de allra flesta av oss ut i arbetslivet. Där befinner vi oss ungefär 40 år. Vi arbetar, vi betalar skatt och lever våra liv. Om vi blir sjuka så går vi till vårdcentralen och betalar runt 300 kronor i patientavgift oavsett vad vi behöver hjälp med. Vad händer sen då? Ja, vi går i pension såklart. Vi blir gamla. De sista 20 åren behöver vi mer hjälp igen. Det kostar pengar. Här är vi så att säga tärande på skattesystemet. Här ser vi till att varenda unge i det här landet ska ha samma förutsättningar att leva ett gott liv, känna sig trygga, få utbildning, omsorg och vård. Inget barn och inga ungdomar ska lämnas i sticket. Alla ska ha rätt till en trygg uppväxt, en meningsfull tillvaro och man ska kunna rusta sig med kunskaper inför vuxenlivet. Vi investerar krasst i nya skattebetalare och nya goda medmänniskor. Här är vi närande till skattesystemet. Här investerar vi dels i barn och ungdomar, precis som de som kom före oss investerade i oss då vi var små. De som gick före oss betalade skatt för att du och jag och alla andra skulle kunna växa upp likvärdigt. Men vi betalar även för den här delen här. Då blir det tärande på skattesystemet igen. Vi bär varandra genom livet. Vi hänger ihop med varandra och alla behövs. Det här är inget flum. Det här är fakta. Det är en omfördelning över livscykeln så att ekvationen ska gå ihop.
Sverige har ett högt skattetryck, säger de. Sänk skatten så får man mer att leva för, säger de. Ja, 1980 hade Sverige ett skattetryck på ungefär 50% av BNP. Alltså bruttonationalprodukt. Det är ungefär där det behöver ligga. 50% tänker många, det är ju hälften. Ja, det är det. Och 1980 var Sverige världens mest jämlika land också. Tänk att vi var det en gång. Ja, sen började resan utför omkring 2007. Skattesänkningar, jobbskatteavdrag, borttag av förmögenhetsskatt, fastighetsskatt och så vidare och så vidare. Utförsäljningar, privatiseringar. Vem vann på det? Ja, inte var det vi. När man såg över hur många som tjänat på ett högre skattetryck, alltså omkring 50%, så visade det sig att 7 av 10 tjänade på det i slutändan. Alltså fick de mer ut i välfärd än vad man betalade in i skatt. 70% alltså. Det är ju otroligt. 1980 var Sverige som sagt världens mest jämlika land. Sen började välfärdsstaten att monteras ner. 2023 rankades Sverige som 12:a i världen bland länder med störst ekonomisk ojämlikhet. Vi är värre än både Ryssland och USA. Vad fan får jag för pengarna? Och så sa Svensk Näringslivs dåvarande vd Leif Östling. Ja, det är det här vi får. Vi får goda och trygga liv. Jämlika liv, jämlik vård, skola och omsorg. Oavsett om vi föds in i en rik familj eller en fattig familj. Nej, jämlika samhällen är bättre för alla. Oavsett om du är rik, fattig eller frisk eller sjuk. Ett jämlikt samhälle gör att alla får det bättre. Tryggheten ökar, brottsligheten minskar, sjuktalen går ner och människor känner framtidstro. Men vart är vi på väg någonstans? Vilka kommer att ändra det här? Jo, det är vi. Vi som är väljarna, vi som är medborgarna, vi som är medlemmarna. Vi måste göra vår röst hörd på det bästa sätt vi kan. Det är det vi gör just nu.